Turkiet meddelade igår att man kallade till sig en svensk diplomat för att protestera efter att utrikesminister Margot Wallström i helgen i en tweet kritiserat en ny turkisk sexlag som gör att det kan bli lagligt att ha sex med barn så unga som 12 år i Turkiet. Mm. Vad får det här för konsekvenser för Sveriges relation till Turkiet och kan vi verkligen påverka Turkiet genom kritik på Twitter? Det ska vi prata om nu med Birgitta Olsson, riksdagsledamot, och Paul Levin som är chef för Institutet för Turkiets studier vid Stockholms universitet. God morgon och välkomna. Vad var din reaktion, Birgitta? Jag tycker att det är väldigt viktigt och bra att Margot Wallström har rutit mot den här lagen. Vi ser ju ett Turkiet som de senaste 10-15 åren har gått väldigt fel på väldigt många punkter. Vi har en ledare i Erdogan som hotar om att ta tillbaka dödsstraffet. Turkiet är på plats 149 av 180 vad gäller brott mot pressfriheten i världen. Attacker mot kurderna ständigt, mot kvinnors rättigheter. Så att, jag tycker det är viktigt att man har en skarp dialog. Jag hade ju önskat att vi hade kunnat suttit här idag och diskuterat det Turkiet som verkligen tog steg i rätt riktning för att komma närmare EU. Jag tillhör inte de som säger att Turkiet aldrig kan bli EU-medlem. Men just nu så tycker jag att de diskvalificerar sig på punkt efter punkt efter punkt. Mm. Ja, men det är du inte ensam om att tycka. Men jag tänker just på den här Margot Wallström-tweeten. Alltså är det klokt att twittra ut kritik? Eller istället för att samtala? Ja, så idag fungerar väl sociala medier precis samma sak som att sitta i en morgonsoffa och debattera eller ha en presskonferens. Det är nya medier. Och det är ingenting nytt heller. Det gör ju Obama som USAs president och många andra för ut budskap på det sättet. Jag tycker det var bra att hon var skarp och tydlig. Jag tror att hon har en väldigt enig riksdag bakom sig. Mm. Hur tolkar du och analyserar du Turkiets respons på Twitter? Det var en snabb och väldigt ilsken respons. Och man ska väl se det mot bakgrund att det nu i Turkiet finns en ganska vitt utbredd ilska över västvärlden och EUs reaktioner efter statskuppsförsöket den 15 juli, där man tycker att EU inte var snabb med att uttrycka stöd för regeringen och kritik för kuppförsöket, utan att man tvärtom var väldigt snabb bara att kritisera åtgärderna som regeringen vidtog efteråt. Så att det finns en defensivitet i inställningen som jag tror vi såg. Ja, det gör det verkligen. Turkiets utrikesminister har bland annat sagt att det är skandal att en utrikesminister gör ett sånt här Twitterinlägg baserat på falska nyheter eller spekulationer. Mm. Vad säger du om det uttalandet? Ja, alltså det är ju svårt att vara nyanserad och fullständigt korrekt på 140 tecken förstås. Så det är ju risken med de nya sociala medierna, och det är ju en ny förutsättning för diplomati. Men jag tänker just på det här också med att det skulle vara falska nyheter. Ja, just det. Alltså att vad jag förstår, nu är inte jag en expert på just det här fallet, det här området, men som jag förstår det så är det en domstolsinstans som... Så det handlar inte om en ny lag, det handlar om heller inte att göra det lagligt med sexuella handlingar mot barn, men däremot så handlar det om att man kritiserade att det fanns ingen skillnad i straffsatsen vad gäller sexuella handlingar mot till exempel en 14-åring och 4-åring, och därför skickar man tillbaka lagen till parlamentet som nu har 6 månader på sig att införa någon slags graderad straffskala. Mm. Och där får vi också hoppas också att man lyssnar in på den kritik som finns. Jag har verkligen betonat att debatten kring den här frågan om så kallade sexlag när det beslutet handlar om, det är inte bara en debatt som förs i västeuropeiska medier. Det här är ju en debatt där turkiska barnrättsaktivister, kvinnorättsaktivister vill ta det här till Europadomstolen. Det var ju faktiskt av domarna så var det 6 stycken som inte ville ha den här lagen. Mm. Så att Men det intressanta är ju, vad kan väst då, i det här fallet Margot Wallström, göra för att den här lagen inte ska träda i kraft då, när det väl sker? Är det här rätt sätt att prata med Turkiet, att göra på det här sättet? Eller vad känner du där? Jag tycker att det är en jättesvår balansgång, därför att Turkiet är ett ansökarland, söker medlemskap i EU, och som sådan så ställer man sig i en position där man ska granskas och kontrolleras av EU-medlemsländerna. Men det finns ju förstås andra fora, och det mer institutionaliserade fora är ju till exempel då kommissionens granskningsrapporter och Europaparlamentets kommentarer på de här. Men problemet är nu att Turkiet har under lång period varit väldigt, blivit allt mer defensivt, förhållit sig väldigt kallt. Och jag tror att reaktionen
att man inte är särskilt mottaglig nu helt enkelt för kritik på ett konstruktivt sätt. Nej, men det ena utesluter ju inte det andra. Vi måste kunna ha en väldigt rak och tydlig politisk liksom, diskussion. Och som sagt, det här är ju toppen av ett isberg. Det handlar inte bara om det här omdiskuterade beslutet vad gäller barn och den så kallade sexlagen. Det handlar ju också om som sagt att man har valt att lyfta att ta tillbaka dödsstraffet igen. Alltså ett land som vill återinföra dödsstraffet har inte en chans att vara medlem i EU. Det är ett land som på fält efter fält syndar när det handlar om mänskliga rättigheter. Mm. Så jag tycker att det är viktigt att se en mycket bredare kontext också. Och det är klart att man måste kunna ha en dialog också. Och det har vi ju. Den kommer ju inte sluta imorgon. Men man måste också kunna vara tydlig också utåt. Det handlar ju nu om att tycker jag stöttar duktiga och viktiga krafter i det turkiska civilsamhället som gärna vill att demokratin inte ska söndersmulas som det tyvärr har gjorts under Erdogans ledning. Men som Peter var inne på, alltså, vilka möjligheter har vi att faktiskt påverka Turkiet i rätt riktning? Vi har ju hela flyktingkrisen till exempel, absolut, där vi är beroende av dem. Definitivt, absolut. Och EU sitter ju definitivt i en rävsax just nu. Vi kan inte bortse från den geografi vi har i världen där Turkiet, Jordanien och Libanon kommer att vara viktiga för att hantera dem med många människor som flyr från Syrien just nu. Mm. Visst är det så? Mm. Så jag menar, hur mycket kan man kompromissa? Jag tänker, nu blir det ett väldigt hallå. Hur ska man tolka språket att du tillkallas en svensk diplomat efter den här tweeten? Ja, vad gäller EU-medlemskapet så kan man inte kompromissa, tycker jag. Där måste man vara väldigt tydlig. Vi har redan idag problem med EU-länder som Ungern och Polen som attackerar pressfrihet, som inte står upp för minoriteters rättigheter. Då kan man inte släppa in ett land till som har en ännu större uppförsbacke. Där måste vi vara glasklara. Mm. Varför ska Sverige ha schyssta relationer med Turkiet? Sverige har haft väldigt goda relationer. Eventuellt så ser vi att de här relationerna sajlas lite grann nu. Men ja, Turkiet är ett väldigt viktigt land. Det ser vi i den här flyktingkrisen. Det är väldigt svårt att hantera flyktingfrågan om man inte har Turkiets samarbete. Det är också ett land där majoriteten är muslimer och det är viktigt att vi arbetar för att demokratin liksom stärks i Turkiet. Och det finns många anledningar till att Turkiet är ett så viktigt land. Mm, ja, verkligen.